Hejsan, Tobbe här. Det är den 13 oktober och vi ska ta en titt på OMXS30 som fortsatte söderut, har ju nu punkterat med råge 200 dagars glidande medelvärde och den gångna veckan så föll indexet med hela 4,9%, vilket innebär att hela årets uppgång nu har eliminerats och nu noteras istället en nedgång med 2,3% sen årsskiftet. Och jag kommer osökt att tänka på de som pratade om att det kommer ni säkert ihåg och läste bland annat i Dagens Industri att Halloween-effekten kommer inte gälla i år. Det finns så mycket som talar för att den inte bättre om jag pekar på rätt år förresten, att den inte skulle gälla i år, för det var så mycket som talade för att det var låga värderingar. Det var, ja. Så att i år kunde vi räkna med en riktigt bra ett riktigt bra sommarhalvår från 1 maj till sista oktober. Men så blir det inte, utan vi har som vanligt en Halloween-effekt. Och den stängningen som vi fick nu, det var den lägsta stängningen sedan, nu ska vi se här. Ursäkta, jo. Det här var ju alltså den lägsta dagsstängningen sedan den 5 februari i våras då, eller vintras rättare sagt. Hur som helst, nu utmanas ju då den här stigande långsiktiga stödlinjen som jag har pratat om en längre tid, och den stödlinjen har ju varit intakt sedan den 23 september 2011. Den utmanas ju på allvar nu, var ner och testade nivån på punkten när i fredags, där kom köparna tillbaka och sög upp lite grann av säljtrycket. Men vi har ju extremt hårt spänd gummisnodd på nedsidan och vi fick en stängning under, jag tror 2,4 standardavvikelser. 2,3 standardavvikelser under 20 dagars glidande medelvärde. Och sannolikheten för en uppstuds är ju väldigt god. Men som jag ser det, så länge inte kursen tar ut 13,39 så anser jag att säljarna har kontrollen på veckobasis. Och det börjar. Hade vi haft ett månadsskifte nu, då hade jag helt klart blivit även långsiktigt negativ. Jag är redan kort och medellång. På medellång sikt så är jag redan negativt inställd, eller inte negativt. Jag räknar med fortsatta nedgångar. Det är ju inte att vara negativ. Det är absolut inte. Men i alla fall. Vi har rejält med varningssignaler och som det ser ut nu så ska vi nu företrädesvis på kort och medellång sikt leta efter signaler för fortsatta nedgångar, för det är det som kommer prägla, tror jag.